kommer ihåg första gången du träffade Kristoffer. Det var faktiskt en inomhussal, va? Ja, det var. Spelade futsal, det var vintern. Ja. Ah, jo fan, jo det var så. Va, hur var den dagen då? Det var, nej, det var att han hade spelat för Sleipner innan. Sen att det hade gått runt snack typ sådär. Ja, ah, Sleipner, det bästa spelaren i Sleipner. Och han skulle komma till IFK, så det var lite så här, okej, vem är den här killen? Vem leker han liksom? Ska jag sätta han på kartan liksom? Men nej, det var nice faktiskt, det var kul. När jag tänker efter. Hur svarade du på det? Liksom? Var du, lekte du? Nej, det var väl tvärtom. Jag kommer ihåg att jag var väldigt nervös. Så Norrköping var ju den, alltså den stora klubben, eller är ju den stora klubben i Norrköping. Så hade jag spelat i Sleipner och sen så gick över till IFK där när jag var 11. Och visste om bland annat Mojor och många bra spelare där. Så. Jag tror inte jag lekte så mycket i alla fall. Är det en känsla övergång eller snackade så mycket? Ja, alltså det var ju att jag hade mest polare i Sleipner liksom. Och sen så var det, ja, Sleipner tränade samma dag som jag tränade med Norrköping där. Så dagen efter i skolan så fick man ju höra lite från polarna då. Så det var lite så. Vad säger ni två då? Är det överraskande att alla ni fyra sitter här idag? Nej, jag vet inte egentligen, tror jag inte. Både Kristoffer och Mojo har ju stuckit ut i sin åldersgrupp i IFK där i akademin. De var uppe och spelade med oss äldre tidigt. Linus har också, han också varit i framkant i sin åldersgrupp också. Så han har också varit uppe tidigt och spelat med äldre. Hur var det för att vara i England samtidigt och hängde det någonting då? Ja, det gjorde vi ju. Alltså, det blev ju mycket att man hade mycket gemensamt och vi spelade i samma liga och sådär. Så vi hade mycket att snacka om när vi väl träffades. Och sen, ja, vi var i samma situation, liksom lämnade Norrköping och Sverige för England. Så, ja, jag vet inte vad du säger. Nej, men det var kul faktiskt. Det var någon man kände riktigt bra liksom. Man fick ju kompisar när man var där också. Han fick ju sina kompisar i Arsenal och jag fick ju mina kompisar i Fulham liksom. Men sen, det är alltid skönt att prata med någon som är från Sverige och som är din kompis, som är din lagkamrat och allt möjligt liksom. Så det var ju skönt att Koffe var där och han var inte så jättelångt ifrån. Man bara tar tunnelbanan och så ses man i stan eller någonting. Har ni mötts någonting i olika lag sådär under tiden i Norrköping och varit riktigt heta matcher någon gång, eller hur? Måste ha varit Sleipner i IFK, va? Ja. Det måste ha varit det. Linda också. Linda, ni var bra ett tag. Vi var bra. Ni var Eneby. Eneby är jättedom. Klasslag. Hon lite ute och cyklas. Klasslag. Men jag vill aldrig möta dem här. Utan vi har bara lirat med dem ett tag i IFK. Har du hört talas om dem? Eller hörde man talas om dem när man var yngre? Ja, kanske inte i Eneby så då. Utan, men när man kom över till IFK så var det väl just Koffe och Mojo som var de som stack ut. Och jag tränade med dem ganska tidigt också och det var väl de som var bäst där i 95-kullen. Sen när man började komma uppåt så var väl alla den som IFK trodde mest på var klart bäst när Koffe och Mojo stack också. Så det, alla tre väl, har väl varit sådana som man har hört om runt i klubben. Så. Ni två har ju stannat i Norrköping. Varför och hur känner ni kring det valet idag? Ja, varför jag stannade? Jag hade inte så mycket annat på runt omkring mig. Och sen Norrköping, ja, jag vet inte. Det har alltid varit storklubben i stan. Man har spelat där länge nu och sen det var ganska självklart när de kom med ett kontrakt att jag skrev på. Var det det för alla fördurar liksom då? Det är Norrköping man ska spela för om man är i Norrköping? Ja, absolut. Ja. Grejen är när man är lite yngre så ska man spela där vart man kommer ifrån, där vart kompisarna är och sånt. För att det ska vara kul. Det ska inte vara så att man ska tvinga någonting. Det ska bara vara kul att spela fotboll. Man ska ha kärleken för fotbollen först och främst. Men sen är det om man vill verkligen satsa på sin fotbollskarriär och satsa högre, då är det i Norrköping. För det är folk som kommer och kollar på dina matcher och så. Hur är det att träffas alla fyra så här på sådana här samlingar? Nej, men det är skitskoj. Alltså, man har ju mycket att snacka om, alltså, både vad som händer i Norrköping och
ja, allting sånt. Så. Sen är det kul för det går så bra för klubben också där i Norrköping. Så. Man har mycket att snacka om, så mycket gemensamt. Där när, ja, lite till och med innan akademin startade, så det var väldigt så här, tränarna var bra för till att få liksom en, vad ska man säga, träningskultur. Liksom. Alla tränade verkligen alla pass och väldigt hårt. Och gör man det i ung ålder och liksom fortsätter med det, då är det klart att det kommer några 3-4 stycken liksom, riktigt duktiga spelare. Och sen var det även bra kull liksom, 94, 95 och ja, 96 med. Och vi var ju liksom topp Sverige som lag också. Så. Och oftast då är man bland de bästa i Sverige, så är det oftast några bra spelare också. Så. Men träningskulturen skulle jag säga var bland det viktigaste, tror jag. Och där var ju tränarna med bland annat, så få upp den. Ansvarsen? Nej, jag tänker mer på Ulf Ram bland annat, som var ungdomsansvarig då. Som var, ja, väldigt duktig med det. Är det en människa som alla ni känner? Speciellt Jakob? Ja, jag känner han också. Så. Ja, just. Hade han. Okay. Hade han ett tag där. Du hade det, va? Ja. Du, hade han också? Skulle du kasta? Jo, fan. Ja, men en turnering. Skogar du? De två kanske är lite silenciostampa nu när det är guldstrid och så. Men vad säger ni om IFKs chanser i allsvenska guldstrid? Ja, jag tar det. Jag tror inte Mo jag har så bra koll där. men är det så? Jo, lite kollar jag, men inte så jättebra. Jag vet om det är jättebra. Nej, men jag sa det till Linus, jag sa det kanske till alla med senast samlingen då, att jag tänker varje match att nu kommer de tappa och liksom, nu kommer de tappa, men de gör inte det, så det är väldigt kul för Norrköping, för de har ju liksom haft det lite tufft nu några år och inte gått så bra och sådär, så det är kul att de gör det bra, och nu tror jag faktiskt att de kommer vinna SM-guld också, så det är kul även för staden så, och få lite framgångar. Så. Vad säger ni om miljön och utvecklas i Norrköping? Är det bra? Ja, det tycker jag. Speciellt kanske de senare åren. Och även från när Janne kom in så har väl fler unga fått chansen också att visa upp sig. Jag vet, både Koffe och Mojo tränade tidigt i A-laget innan de stack. Och stack ni när jag var 15 i stack, va? 16. Ja, 16. Och jag själv tränade första gången när jag var 14. Så de släpper upp unga tidigt och låter dem få chansen. Och så får man in en fot och gör det bra i A-truppen och visar att man ska vara där, så låter de en fortsätta. Och tycker, kollar man på vår trupp, så är det mestadels 90-talister också. Så vi har en ung trupp och det har varit lätt att ta sig upp i A-truppen. Och de äldre spelarna har varit väldigt stöttande. Men sen är det klart att varje spelare som kommer upp måste göra jobbet själv också. Men man känner förtroende, eller? Ja, så är det. Jag hängde lite med. Passa micken här, va? Vem är största Norrköpingstalang? Okay. Vem är bäst? Linus är yngst i alla fall. Linus då. Men talang är man väl, man dömer väl, man är typ 23-24 i Sverige, eller? 27. Tack så mycket, Emma. Tack så mycket.